Hej alla, hur mår ni idag? Hoppas allt är bra med er. Vlad här och idag tänkte jag faktiskt reagera på en video med mig själv. Nu är det så att för några månader sedan, typ i maj, så var jag och reste till Madrid. Yes, jag var på en hemlig inspelning för Ridiculousness. Yes, MTV-serien Ridiculousness. Och ni såg det i vloggen på den här kanalen också, då jag var där på premiärdagen. Så ni vet att jag var där. Jag var min dröm att vara MTV the shit. Alltså det var det enda jag kollade på jämt. Det var liksom South Park, det var Pimp My Ride. Alltså ni vet, de här coola jävla showarna, det var där det gick. Och liksom MTV var, alltså det var the shit för mig. Och när MTV ringde mig och frågade ifall jag ville vara med, alltså det var exakt så där. Hallå? Hej, det är MTV. MTV? Ja, Vlad, vill du flyga ner till Madrid och vara med på en show här? Vad säger du? Hallå? MTV? MTV? Jag skojade med mig, det är klart jag vill vara med på MTV, holy fuck! Ja, absolut, ja. Madrid, imorgon. Fuck yeah, man. Vi ses, ha det bra. Jag lovar, det var exakt så där det såg ut. Idag sänds det första avsnittet jag är med i. Och det har inte sänds än, utan det kommer sändas ikväll klockan 8. Men jag har fått showen där jag har fått avsnittet innan. Så jag tänkte att jag kollar på det med er och typ reagerar på hur jag är på showen. För jag är faktiskt jävligt nervös. Och flyga ner dit och liksom vara med i showen. Så det här lär vara jävligt kul. Så vi kikar på det. Eftersom det kan vara förknippat med fara och leda till svåra skador. Försök inte utföra några stora. All right. Woohoo! Välkomna till Ridiculousness Sverige! Programmet där idioter och action möts. Alltså Erik, så jävla skön kille. Av kött och eld och blod och ja, ni vet precis allt det härliga som vi bara älskar. Jajamän. Och de saker som vi älskar. Arantxa Alvarez. Arantxa, att få jobba med de människorna var så jävla kul. Tony Prince. Jajamän, Tony the Prince. Det skulle vara jättetomt här på bänken, speciellt i mitten om vi inte hade en gäst. Så vilken tur att vi har det. En stor jätteapplåd för Vlad Reiser. Reiser. Där går jag med min vloggkamera. Vlad, välkommen, slå dig ner, känn dig som hemma. Det här är när man tar vloggen till en ny nivå. Här är synd. Eller vad? Prankar du? Nej. Vänta, stopp, så. Jag fattar ingenting. Är det... Du fan, sånt här älskar jag. Sluta. Okej, ska vi gå? Alltså jag föll precis när jag kom in där och typ såhär bröt halva min tand. Det var inte så jävla sjukt. Ridiculousness! Jag prankade ju. Oh my god. Hur fan vad snyggt. Så jävla bra. Nice. Okej Vlad. Du, vi märker direkt att du är lite av en prankster. Och i de här klippen vi brukar titta på här så brukar vi få se lite så här saker som kan vara lite obehagliga. Men det är ju vardagsmat för dig. Du kan kolla vad du brukar hålla på med. Innan jag skulle gå upp på scenen tänkte jag, jag måste göra någonting kul. Jag måste pranka dem på något sätt. Så jag tog en sån här liten makaron. Alltså vanlig så här, makaron. Och så hade jag det liksom bakom tanden, eller bakom läppen här. Och sen tänkte jag, men jag faller. Och så knäcker jag den så här, så låter det som att jag knäckte näsan eller någonting. Men jag var så jävla nervös när jag skulle gå upp där på scenen. För ser ni många människor som sitter där? Så jag bara, oh my god, jag kommer säkert fejla. Men det gick ändå typ så halvt bra. Men jag var så jävla nervös där. Okej, vi fortsätter kolla. Vad är det här för något? Det är när min polare försökte pranka mig. Eller han försökte inte. Han bara klappar på kalaschen. Han lyckades. Dude. Det är Daniels prank på mig med chilisoppan. Alltså det var så jävla starkt, det är helt insane. Jag bara nej. Inga bra minnen på det här alltså, nej fan. Inte alls bra minnen, alltså det sved i min käft i en timme. Och sen kommer Daniel med mjölken. Ekologisk mjölk, det är bra. Ja, det där är sexigt. Och så är det chili där också. Vad fan Daniel? Vad fan Daniel? Han hade mer chili i mjölken, det är det som är grejen. Han hade mer chili i mjölken. Nej. Så jävla obror. Och så satt det där mot yoghurt. Så jävla obror, jag kan inte kolla på det här. Jag får så... nej. Jag får flashbacks även nu när jag kollar på det här. Det här är min vardag. Det är som du sa, det här är vardagsmat. Okay. Det bästa är att det var mat också. Så. Jag tror att du kommer bli max 26 år gammal. Men det kommer bli fina år. Nej, Erik! Bara 26, fan alltså. Ja, men jag får leva ut det hela. Ja, jag får kämpa på och göra det bästa av mina 26 år. Kör hårt. På glid. På den första. Men jag fattar inte riktigt vad den andra.
Och jag typ reagerar på de här klippen igen. Ja! Bara hej då, Haka. Fan alltså, sjukt. Man kan känna smaken, eller hur? Man kan känna smaken av järn och blod. Ja, men fy fan. Känna smaken av krossad käken. Ja, verkligen. Man får hänga upp och ner i knävecken och dricka soppa i framtiden. Så länge det inte är chilisoppa. Här har vi någon som åker mot ett tydligt mål. Oturligt nog för den andra snubben, är det han som är målet. Fatality, man! Fatality, yes! En ganska värdelös insikt som man inte gör nej, någonting med. Han åker i mitt i, han bara, ja. Han bara, jag klarar det. Så bara, mitt i, han bara. Nej, jag klarar inte. Men det här är sant, om man tvivlar när man gör någonting, då fuckar man. Plåster, bandage, och en rejäl laddning. Han laddar inför kvällen. Vad fan gör jag? Jag bara, yeah! Kan få 20 vuxna människor att ställa upp på det här jävla tricket. Det här är faktiskt väldigt coolt. Vlad, om du skulle plastikoperera dig, vad skulle du göra då? Man får göra så här. Jag tycker det är så vanligt att operera typ näsan eller så här, fixa så här liksom ögonen eller något. Man måste så här gå ett skitstort öra så här. Ja, exakt. Man måste gå så här all in och bara så här verkligen bra öra. Så sitter man där och bara I know you're talking shit about me. You with it. I can hear it. Okej, i nästa kategori tänkte vi ge lite tips till alla som vill prova på det här med plastikkirurgi själva. Vi kallar det budgetplastik. Åh, det är de här. Det är det här som heter Kylie Jenner Challenge. Det går ut på det jag ställer mig. Nej, men det där är så fucked up. Kolla på den här släppan, de är så stora. Det här känns nästan som en sån här superpower. Ja. Så man kan säga bara, men jag måste ta, jag hinner inte med bussen och börjar åka iväg. Man bara, ja exakt. Då drar man iväg med det. Exakt, man glider efter. Alltså det känns så weird att sitta och reagera på mig själv. Där jag sitter och reagerar. Det är såhär reaction. Och nu dagens life. Nej! Hur man gör egen manikyr hemma. Nej. Det är väl härligt att få kolla på lite bordfilm. Eller hette? Jo. Nej. Du! Vlad! Vi får vara gott. Men varför? Nej alltså. Men varför? Vad gör du? Det där är ju manikyr Russian style, eller hur? Du, nej, jag kan inte kolla på det. Det är det värsta ever. Okej, nästa kategori fråga. Så jag är helt lugn. Jag bara, nej! Så bara klippning bara. Den här maskinen har 3 lägen. Lätt, medium. Och om du ställer dig framför den här, då är du en jävla idiot. Headshot. Jag vet inte om det här är en sport eller bara ett sätt för att förklara för din polare att vara för gammal för att ha kepsen bakom. Yeah, man. Jag ska tablisera sig. Det här känns som ett prank du skulle kunna göra. Men det här är inte så ett prank. Eller är det? Det kanske är det. Här har vi en riktig jävla sopa! Nej, men det här är så jag. Det här hade kunnat vara jag som bara såg och dansade. Som ett hus! Njuter av stämningen! Sockerkicken är igång! Yes! Det roliga med den här snubben är att det här klippet full är jävligt feeling. Gammalt. Vi har faktiskt följt honom lite grann genom livet. Här har vi samma kille 60 år senare med stomipåsen och allt i bältet. Det där är också jag när jag blir 80, jag lovar. Jajamän, 100% feeling, 100% feeling. Det här vill jag vara när jag växer upp. Ja, det är så. Ja, bra. Och trubbadurafton! Jaha, nu åker full igen. Jaha, jag sa ju till honom att ta det lugnt. Jaha, vem tror du kommer få köra hem då? Jag kan verkligen relatera till den här frågan. När man är igång och bara, oh yeah, och jag skompis bara, kan inte vi gå hem, snälla? Vlad, när började du med pranks? Vi har alltid gjort sjuka saker, men vi kände så här. Ja, varför inte testa och liksom filma det? Vi kollade på pranks så det var så här, det såg kul ut. Så här, man blev slagen ibland, det var så här, det var bra action liksom. Man kände sig levande, vi bara. Let's do vi it. Vi kör. Ja, let's do it. Okej, så du började någon gång i tonåren ungefär. Ja, typ eller sen, ja, kanske när jag var 3, du vet, pranka morsan. Så mamma, jag skiter i början. Nej, jag skojar bara. Säger man ändå. Vänta, vad fan sa jag? Vänta. Pranka morsan när jag var 3. Skiter i början så bara, nej, jag skojar, så skiter man ändå alltså. Yes, Vlad. King på fucking skämt. När man vill visa sig från sin bästa sida för brudar. Och jag missar det. Jag missar det. Helvete. Vi är precis som Ridiculous slogan. Ja, det är ju där. Ja, observant. Yes. Good job, previous man. Nice. Jag bara, yes, nice. Jag var så glad att jag såg det där. Jag bara, oh, nice. Alla möjliga trick du kan för att komma närmare den bilden. Det är det smoothaste moves jag har sett. Wow. Du vet, det där hade ju aldrig funkat för mig. 1, jag väger för mycket. 2, jag har för mycket handsvett. Jag hade suttit kvar och gnisslat bara. Klockren. Vlad, det är du som huvudperson nu.
Du ska få välja mellan tre olika klipp i en lek som heter Välj ett klipp. Okay. Det är ganska smart, eller hur? Okej. Vi kör. Spionögat. Yeah, right. Dammsväljaren. Katt mot björn. Vänta, jag gissar. Jag minns inte vad jag valde, men jag säger spionögat här. Björn. Vilket tar du? Katt mot björn. Katt mot björn. Får höra. Ja, det är rätt! Det är katt. Nej! Björn. Det är klart det är rätt klipp! Här kommer det! Oh my god, jag valde rätt då! Holy shit! Fan att jag valde fel nu. Helvete. Skitsamma. Det är som en Tinder-dejt där. Oh shit, det var lite större än jag trodde. Jävlar. Det är så klockrent att en katt kan skrämma en björn. Det är så coolt. Arantxa, tack för ikväll. Vilket jävla äventyr det har varit. Tar du det fantastiskt som vanligt. Vlad, tack för att du kom hit. Det var allt vi hade att bjuda på. Säcken är tömd. Nice, det var det. Vi har inga fler klipp. Ridiculousness. Ha det jättebra. Hej. Yeah man, fucking awesome, good times. Nice, så det var det, holy shit alltså. Ja, det här är första gången som jag var på riktig tv kan man säga. Så fan vad ballt. Att det dessutom är MTV, liksom, dude. Så awesome. Jag vet inte om ni såg det, jag var jättenervös där i alla fall. Jag visste inte vad jag skulle göra, jag visste inte hur jag skulle agera. Men det var så här skitsamma. Så det egentligen är det skitenkelt, det är bara att kolla på massa videos och ha kul, alltså så som man brukar göra med sina vänner. Och liksom, och showen blev skitbra. Jag vet inte, jag gjorde massa konstiga saker tycker jag. Jag bara, oh yeah. Men ja, det är ju så jag typ alltid brukar göra alltså. Men hörni, ni som vill kolla på det här och liksom se hela avsnittet, för vi såg ju bara typ alltså mindre än hälften. Ni kan kolla på MTV idag klockan 8 på TV, det vill säga. Och jag tänker så här, bara lite rolig tävling. Ifall ni går in på MTV och kollar och tar en bild på mig och postar på er Instagram, och kom ihåg, ni måste ha öppen Instagram, annars kan inte jag se det, så kommer jag gå in och likea bilden. Okej, okay? Jag lovar. Ja, jag får tacka MTV ännu en gång för att de faktiskt tog och flög ut mig till Madrid för att vara med i showen. Det var askul. Och jag vill bara tacka dem som jag jobbade med. Erik, Arantxa, Tony, ni är asgrymma. Och jag vill ge ett extra stort tack till Carolina som var producent för showen. Jag tycker hon är awesome och hon gör ett grymt jobb. Så Carolina, jag vet att du kollar på det här. Du är awesome. Och med det sagt, jag hoppas ni tyckte om det här videoklippet. Glöm inte att lämna en like så blir jag glad. Och ja, ha det jävligt nice. Så syns vi i nästa video. Bye bye.